Hej på er och välkomna till dagens video. Idag ska vi, gud den här är så tung. Idag ska vi öppna Sensai, deras The 12 Holiday Gifts. Och det här är väl tekniskt sett då inte riktigt en adventskalender, fast det är ändå det. Den ligger under adventskalenderfliken etc. Jag har betalat för den här alldeles själv och jag har beställt den ifrån Kicks. Och jag kommer lämna reklamlänk här redan för om ni är sugna. Jag har testat ganska mycket från Sensai. Tidigare i somras, det finns här på min kanal om ni bara söker på mitt namn och Sensai, så gjorde jag ett fullt ansikte med smink från Sensai. Och den videon finns ju här på min kanal. Oh, ett spritty. Oh, kolla vad fin. Så om ni vill höra mer, oh, wow. Den är jättefin, jag har inte ens tittat på den, den kom precis med Instabox för 5 minuter sedan när jag spelade in den här videon. Nej men så att jag har lite tankar om Sensai där, om det är så att ni är sugna. Det är ju ingen idé att ställa den här, ni ser ju inte ett skit. Ska jag kanske sänka ner den lite? Ska vi se, ser ni något eller? Här är den i alla fall. Och så jag har testat ganska mycket från Sensai. Och om du inte vet vem jag heter Margareta och jag öppnar typ 100 adventskalender så att du slipper. Och ska kunna köpa en bra kalender för dina hårt ihoptjänade pengar och så vidare. Nu öppnar vi. Det här är som sagt bara en 12 luckors. Så den är väldigt väldigt tung. Så jag förväntar mig väldigt bra. Den här är inte billig. Jag lämnar som sagt en reklamlänk här nedanför, men den är inte billig. Jag tror att jag betalade 2000 kronor för den. Så måtte den vara god. Måtte den vara bra hörni. Jag tror att jag betalade mer än 2000 kronor. I lucka nummer 1, alltså den har typ, det här är textur, förstår ni? Det är inte bara målat på utan den är, oh, I love that for us. Nu börjar vi. I lucka nummer 1 ifrån Sensai Beauty, eller är det Sensai Cosmetics? Nej, Sensai Beauty. Så har vi fått, jaha, jag vet inte vad det här är. Det här är Sensai's Absolute Silk Micro Mousse Treatment. Det är inte ofta jag öppnar saker och bara, what the fudge are you? Det här är a first step anti-aging, I'ma need that, lotion in a micro mousse, refusing the power, bla bla bla. Hold it. Det är alltså en lotion. En lotion. Jag är i chock. Vad är det för något? Can I have some instructions? Ah, I understand the instructions. Man ska alltså bara blup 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 och så massera in i hela ansiktet, okej. Vi ska 100% smeta den här på vårt ansikte imorgon. Slänger iväg kartongen. Så himla kul. Sensai är väldigt dyrt, hörni, speciellt hudvården. Det här är 45 ml, det är inte en full size, men still look forward to that. Åh, 2 är bredvid. Jag behöver inte leta så länge i alla fall. Lucka nummer 2, där har vi mer ifrån Absolut Silk, alltså jävlar. Förpackningen är så jävla vacker, shit. Det här är deras Fluid Moisturizer, 16 ml. Så ingen jättestorlek direkt, men I'm still excited, alltså jag är verkligen det. Så himla roligt, det här är alltså en moisturizer. Står samma sak här, bloppa ut, massera. I'm excited for us, alltså snygg förpackning. Jag älskar, det här har jag pratat om tusentals gånger om ni har sett videorna, förlåt för upprepning. Men jag älskar när förpackningarna är samma, nu vet inte exakt hur de här ser ut, men samma förpackning som de stora, men i miniatyr. Alltså att man inte bara har lagt dem i någon sån här billig plastgrej, utan den här är tung och lyxig liksom. Okej, okay. Moisturizer, då undrar jag, om det här är moisturizer, vad är då det här? Oh, I don't know. Ni kan berätta det för oss i kommentarsfältet hörni. Nu ska vi se här. I lucka nummer 2-3. Det är något tungt. Åh, det är väl ytterligare en kräm. Ja! Okej, vi ska vara väldigt moisturized. Det här är cream i Absolut Silk. Nu vill jag kräver att någon i, konsistensen. Jag kräver att någon utav er Sensai-proffs berätta för mig exakt vad skillnaden är. Det här är en lotion och det är en kräm och det är en fluid. Jag kan gissa vad det är skillnaden är bara av att höra det. Men jag vill veta om det är någonting mer än bara konsistensmässigt. Annars kan jag väl kanske tycka att vi kanske inte behövde 3 moisturizers i de 3 första luckorna. Men med det sagt, so damn lux. So fancy. Lucka nummer 4. Får vi en till moisturizer, sorry. Nej. Här har vi fått deras Silky Purifying Cleansing Oil. Och den här kommer som ett steg 1. Så
ska rensa bort, eller lösa upp menar jag. Smink, solskydd, whatevs, allting löses upp. Jag har testat den här förut och jag har också testat den rengöringen som jag antar att vi kommer få i nästa steg. Eller i närliggande steg. Brukar vara väldigt populärt som GVP på Sensai och så. Och de är, går på köpet i GVP, sorry. Trevlig, men lite snål storlek, 30 ml. Som sagt, jag har betalat dyra pengar för den här. Så jag hoppas att det kommer några riktigt bra luckor. Även om de här hittills inte är dåliga, men jag betalar som sagt över 2000 kronor. I nästa. Den sitter fast. Den börjar väl på andra hållet då. Ja, det är lite bättre. Där har vi fått den tror jag. Ja, Creamy Soap. Den är, som sagt, de här hör ihop. Eller alltså man, tanken är att du ska ha de här ihop. Jag tror också att de säljs väldigt ofta ihop. Så att lösa upp smink, solskydd etc. Ögonsmink, bryn, whatever. Och sen rengöra huden med den. Populär! Och det här är en ganska schysst storlek ändå. 30 ml på en rengöring kommer du ganska långt på. Måste jag säga. Lucka nummer 6. Som sagt, de här kalendrarna är ju, jag säger det igen för att annars kommer jag att få höra det sen. De här kalendrarna är för någon som redan älskar märket och vill vet att de kommer använda allting eller vill testa mer. Eller en person som är jättesugen på märket och vill testa men vet inte vart de ska börja. För de här typen av kalendrarna är oftast väldigt kurerade för alla. Förstår att alla ska kunna börja i en ände och sen jobba sig utåt. Och kom ihåg det liksom. Sedan har vi, den här har jag testat, för den här har vi fått i bland annat, den här luktar så gott, Skin Citys adventskalender flera år i rad och så. Det här är Sensai's Extra Intensive Mask, och det här är en återfuktande mask som är jättetrevlig. Jag hade väldigt gärna haft den här i full storlek, men min budget säger bara nej. Jag säger inte det bara för att jag öppnat adventskalender hittills för typ 70 000, men jag har öppnat adventskalendern hittills för typ 70 000. Jag har inte tid att köpa, eller jag har inte råd att köpa en mask för någon tusenlapp. Trots att jag vet att jag älskar den här. Jag kommer definitivt behålla den här storleken. För it's a good amount. Och jag älskar den. Den är så bra. 7. Nu är de lite smalare kartongerna. Åh nej. Man får aldrig göra så sen Sai. Vet ni vad jag betalade för den här? I den här så har vi fått en. Och då menar jag ett enda par av deras ögonmasker. Och jag vet att de här också är jättebra. Jag har flera av mina makeupartistkompisar som jag har jobbat mycket med när jag har jobbat som makeupartist. Som har det här i sitt brudkit. Det här är typ den lyxigaste typen av såna här pre-soaked pads. Alltså att, som är färdiggjorda. Perfekt att sätta på bruden medan man håller på. Åh, de här är så trevliga. Men ett par. Åh, mina pengar bara springer ut genom dörren. 8. Men jag är ändå inte liksom. Åh, vad har vi här? Åh, ja, vi har fått ett full size i deras lipgloss. Det här är total lipgloss och färgen är, ja, färgen är 0921. Jag har flera sådana här sedan tidigare. Jag tror att jag har 2 stycken tror jag. Jag testar en i den videon som jag pratade om tidigare när jag pratar fullt makeup ifrån Sensai. Jag ska försöka komma ihåg att länka den videon här för också. Men de här är magnifika. Magnifika. Jag älskar de här. Kommer 100% att ta kvar. Jag tror att färgen är 0921. För det står inget där, men det står 0921 på baksidan. Så att jag hoppas att det är den. Oh, I'm happy for us. I lucka nummer 9 så är det en. Det ser ut som en mascara. Åh, det är Lash Volumizen. Den har jag här, den pratar jag om i sminkvideon. Så här ser den alltså ut då på insidan. En ganska klassisk kurva då. Och det här är, för er som inte vet det, en 38-gradig mascara. Vad betyder då det? Jo, det är helt enkelt att det är inte en vattenfast mascara. Men den smälter vid 38 grader. Så använd den inte om du har feber. Men den helt enkelt, du behöver ha varmt vatten för att skölja av den. Och då bara ramlar den av, om du har varmt vatten. Jag brukar bara ta bomullspad eller en liten handduk, whatever jag har där, med lite varmt och bara lägga emot. Och sen bara, då bara trillar den av, den bara glider av. Supertrevlig. Perfekt mascara om du tycker att du har en tendens att det kladdar någonstans och sånt. Älskar denna, riktigt bra. I love it. 10, 3 luckor kvar hörni. Oh! Den här har jag fått i en liten storlek innan. Det här är 5 ml, det är väl den här storleken jag haft kanske? Nej, jag tror jag haft den ännu mindre. Det här är Total Lip Treatment. Och det är en läppmask. Superbra.
Det här är också en sån här grej. Den här är verkligen så vansinnigt bra. Skulle lätt vilja lägga mina pengar på det. Men sticker den här ut tillräckligt att det är värt prislappen? Nu är inte den här, tycker jag, jättedyr. Några av mina favoritläppar som jag köper på rullande band kostar typ 250-300 kronor. Och jag vet att det känns mycket, men jag har väldigt torra läppar. Och när jag har hittat någonting som jag gillar, då är jag villig att betala det priset. Och det skulle jag vara för den här. Men det är bara inte läge just precis nu. Men jag älskar den. Och nu har jag ju den här ett tag framöver. Så det gillar jag. Och jag gillar också att det är läppprodukter som är just de grejerna, för det är så väldigt universellt. Sedan har vi lucka nummer 11. Det här var väldigt kul. Det här är Sensize Cellular Performance serie då. Throat and Bust Lifting Effect. Det här är alltså en decolletage serum skulle jag säga. Jag skulle inte säga att det är en kräm, utan det är ett serum som är till för att lyfta och strama åt hals och decolletage. Och det är någonting som många glömmer bort, att om man använder jättemycket produkter i ansiktet och retinoler och återfukter och så, då kommer du ju se väldigt mycket fräschare ut på ansiktet, men väldigt mycket solskador och se äldre ut på bröstet och halsen. Så glöm inte bröstet och halsen, hörni. Superkul grej ändå. Det här ser ut som en 19 ml, det är ganska schysst. Sen ska man ju ha det på ett ganska stort område, men ändå ganska schysst tycker jag. Kul grej ändå att få. Och så är det sista luckan då i den här väldigt väldigt fina. Och det är Body Firming Emulsion. Och det är, jag tänker väl att de här sista hör lite ihop, att det är helt enkelt krämen som du ska ha på, kan ha på kroppen. Jag vill veta hur det luktar. Åh, luktar jättefräscht. Superfräscht. Gammal tant egentligen, tror jag att många kommer säga. Så himla dramatisk som Ranne. Gammal tant kommer många säga. Jag älskar det. Det finns ju ingenting, alltså nu kommer jag låta så konstigt, men jag har jobbat inom vården i flera år, som ni kanske vet. Och det finns ju ingenting härligare än att hjälpa damerna med sin hudvård och det. Eller smörja in, du vet, ben och sånt där som man har hjälpt till med alla år. Och för jag har jobbat på ett boende, så man hjälper till med vardagssysslorna liksom. Och det är så många som doftar den här typen av kräm, och det är en sån jävla good feeling för mig alltså. Väldigt dyr kalender. Absolut inte för alla. Jag är jättenöjd. Jag rakt upp och ner kommer behålla masken, läppprodukterna. Mascaran hade jag sparat om jag inte hade haft en full size igång just nu. I alla fall, jag ska googla lite vad skillnaden på krämen är. I alla fall den här som är fetast. Och antagligen kanske någon av de här. Den här mousse-grejen måste jag ju testa lite mer. Alltså, det är så mycket som jag vill spara som jag antagligen kommer att spara. För att jag tycker att det är ett jättehärligt märke. Som jag inte har testat så mycket ifrån. Jag har ju testat lite grann liksom, och jag inser ju att jag har testat mer än vad jag tror när jag öppnar den här. Men jag har nog också testat de här bästsäljande produkterna som man ofta pratar om. Så it's fine. Tack för att ni tittade på dagens video. Om du är sugna på den så finns reklamlänken där nere. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.